Skulle du kunna berätta lite om olika tecken på att en ungdom eller en ung vuxen använder sig av droger? Kan man se det på något sätt? Absolut. Nackdelen är väl att det är ju samma tecken på att en ungdom använder droger som att man har kommit in i puberteten. Kanske lite trött, röda ögon, glansiga ögon, dåligt morgonhumör. Ja, det är väl en del av de tecknen som finns. Är det olika tecken beroende på vilken drog man använder sig av? Absolut. Cannabis exempelvis gör att man blir mer trött och slö och liknande, medan det finns ju droger som gör att man blir mer pigg och mer alert och mer vaken. Absolut, det finns det ju. Men om det till exempel är så att man är orolig för att ens barn skulle sälja droger, finns det några tecken som kan visa på att man gör det eller? Ja, alltså det man skulle kunna titta på är ju om man känner sitt barn själv bäst. Och helt plötsligt så kanske ens barn kommer hem med nya jackor, nya telefoner. Att de får in pengar på ett sätt som ni inte förstår var de kommer ifrån. Likadant, de kanske har en liten mindre, liten äldre telefonmodell som ringer väldigt ofta. De springer in och ut från bostaden hela tiden. Umgås med nya vänner, ute sen på kvällarna. Det är oftast ni som föräldrar som känner era barn bäst. Så att jag tror att det är oftast ni själva som kommer till märka om det är någonting nytt på gång. Många gånger så kan föräldrar berätta för oss att man tycker att det är väldigt svårt att prata med sina barn om just det här med droger och faror med droger och straff med droger och annat. Vi tänker att om man faktiskt är nyfiken och ställer frågor till sina barn om vad man har för kompisar, om de vet någonting om droger. Man kan faktiskt ställa frågan till sina barn att, men vet du någonting om droger? Är det många som använder droger? Har du hört om det förekommer droger på din skola? Vad skulle man mer kunna ställa för frågor till sina barn i olika situationer? Ja, men precis. Det är viktigt att kunna prata om det, men jag tror att även att det är viktigt att kunna vara påläst. Att man har ändå läst in sig på olika droger så att man har argument, för att ungdomar är ganska pålästa, de har bra argument om de är mer drogliberala. Så jag tror att det är viktigt att läsa på och inte vara dömande utan faktiskt vara nyfiken. Och det räcker ju att man bara googlar olika typer av droger så kan man ju få upp ganska mycket information. För att det är också det som våra ungdomar och unga vuxna gör, man googlar sig fram till väldigt mycket. Det finns också olika slangordlistor som man skulle kunna googla på. Om man hör ett ord som man inte riktigt känner igen, bara googla det så brukar det komma upp en beskrivning vad det handlar om. Mm, absolut. Om man då skulle vara orolig för att ens barn eller ungdom använder droger eller att man är orolig och misstänker det eller har en känsla att någonting inte stämmer, då kan man ju vända sig till olika personer eller olika verksamheter runt omkring i samhället. Har du några exempel? Maria Malmö kan man absolut vända sig till, som pratar om droger och kan hjälpa till och kanske drogtesta barnen om man är orolig för det. Även socialen. Polisen jobbar ju mer, de jobbar inte så brottspreventivt, så jag tror att polisen skulle man mer ringa ifall man hittar droger och liknande. Ja, det är väl de. Och det är någonting som man skulle kunna göra om man skulle hitta narkotika. Om man vill lämna den så ska man ringa polisen så att den försvinner liksom. Eller vad ska man göra med den? Absolut, man kan ringa polisen och säga att man har hittat droger. Man kan även lämna in det i receptionen hos polisen. Och lämna in det där och man kan vara anonym. Säga att man har hittat det. Det kan vara ett ganska så stort steg att vända sig till någon och prata om att ens barn, att man är orolig för att ens barn skulle ha med narkotika eller andra farliga saker att göra. Men att bara ställa frågan eller att bara prata om det kan ju vara anonymt som Daniel säger, men man kan ju till exempel vända sig till någon man har lite mer förtroende för. Det kan vara en kurator på skolan där ens barn går, eller det kan vara att man ringer avidentifierat till Maria Malmö eller till socialtjänstens mottagningsenheter. Där kan man ställa frågor och där kan man också berätta om sin oro
vad det är som gör att man blir orolig, och ofta får man väldigt mycket bra konsultation och stöd tillbaka. Hur man bör tänka och vad man faktiskt skulle kunna göra. Mm. Om vi pratar om straff och liknande, är man under 15, då är man inte straffmyndig, utan då om polisen tar en som är under 15 så kan man fråga socialen. Om socialen vill att polisen ska drogtesta barnet, då kommer man att göra det, och så är det socialen som tar hand om utredningen. Är man över 15 så är man straffmyndig i lagens mening, och då kommer polisen till att kanske ta urinprov. Vad har man på sig, så blir det ett innehav, och då kommer man att göra en anmälan, och sen så är det en åklagare som utdömer straff. Och straffen kan ju vara att man måste gå och prata med någon om sitt drogberoende, eller i värsta fall så kan man hamna på ett ungdomshem om det är brottet är grövre, och är man över 18 så kan man även få fängelse. När det gäller olika stödsidor och olika funktioner i staden och i samhället som man kan vända sig till, så kommer ni få en rad olika länkar som tips här i slutet. Tack så mycket. Tack så mycket.